Jag kommer att dels vara hemma och försöka få ordning med lite lägenhetsflytt och annat. Och sen kommer jag vara på sommarstället och tillbringa lite tid där och fiska och bada och sola lite grann. Åka lite båt. Drömsemestern, ja. Få komma iväg till sommarstället och njuta där är alltid något speciellt. Så det, jag säger det, man har det bra där, men något tropiskt är ju aldrig fel heller. Badanka. Alexander Falk. Och genombrott. Vi tar våra Twin Towers där. Englund och Ollas, de kommer fortsätta göra det jättebra. De fortsatte, visade redan förra året att de är att räkna med, så de kommer slå igenom. Jag säger Micke Allén, för vi hänger ihop så mycket i kedjan där, så då är det skönt att komma bort från varandra ett tag. Daimstruten. Ja, solskyddsfaktorn. Ja, shorts och t-shirt, det funkar alltid. Ja, stranden. Oj, gyllene tider är bra.